Magnus Eriksson, klar för belgiska skänt. Hur känns det att lämna OFF? Känns lite vemodigt. Samtidigt som man visste att planen var ändå att det var ett steg på vägen. Och jag har haft en fantastisk tid här. Så att, det ska bli väldigt kul också. Varför valde du just skänt? När kontakten togs så kändes det bra. Och sen så ju mer man började samarbeta och ju längre in i kommunikationen man kom så blev det allt bättre. Och det är ett bra steg på vägen och det känns som att det är ett lagom steg för mig. Vad vet du om den belgiska ligan? Inte så mycket mer än att de säger att den är på väg förbi den holländska. Jag vet inte om det är lite bara om det är sanning eller inte, men den håller en bra nivå. Och det är steg högre än allsvenskan och det var också en av förutsättningarna. Har du varit och hälsat på i din nya klubb? Det sker imorgon. Flyger ner tillsammans med min agent. Och träffa klubben och genomgå en läkarundersökning och så. Så att imorgon blir första steget där nere. Vad har OFF betyder för din karriär? Väldigt mycket. Jag flyttade ju från Stockholm som sagt och sökte precis det jag har fått. Jag fick en tränare som trodde på mig och en förening som har stått bakom mig i allt jag gjort och det har betytt väldigt mycket för mig. Samt att publiken här har varit fantastisk och hjälpt laget fram och både mig själv också. Så att OFF har en stor del i mitt hjärta. Vad skulle du säga, hur har du utvecklats som spelare och person under tiden som du har varit här i OFF? Som person tror jag väldigt, väldigt mycket. Det var ett stort steg att flytta från Stockholm och dessutom flytta själv från sin familj. Var ett stort steg. Och man formas lite här ute i landbygden och det har varit en underbar tid för mig. Och förhoppningsvis kan man avsluta den på topp här mot Norrköping på måndag också. Du nämner här Norrköping på måndag. Kan du fokusera på den matchen mitt i allting? Jo, hade det inte gått så hade jag förmodligen tackat nej till det. Men det kändes som det perfekta avslutet att få tacka för sitt här och förmodligen göra en toppenmatch hela laget och ta hem 3 poäng. Så att, jag hoppas verkligen att det kan bli ett minne för livet. Du lämnar OFF då efter Norrköpingsmatchen. Hur tror du det kommer gå efter dig? Nej, jag är inte orolig alls. Jag tycker vi har en forwardsbesättning som är riktigt bra och som kommer att leverera. Och Prodell har gjort det väldigt bra i år och nu står det 2 andra som är väldigt hungriga på att få spela. Så att, jag är inte orolig alls. Okej, tack och lycka till. Tack så hemskt mycket.